This is the dream car för alla som vill ha någon skoj på sommar. Den är Austin Healey, 61-62 med registrerad i Sverige 63. Ombyggnad till en Cobra Killer med en V8-motor. Cobra-dödare. Ja, precis. I 70-talet så var det en drag racer som vann nästan allt på 3 år. På 70-talet så då ansågs ju inte en Healey 3000 var inte så het då. Nej, men det var inte så mycket med V8-motor. Nej, men jag menar just bilen som sådan på den tiden. Nej. Eller hur det var den? Var den fortfarande het? Jo, det var like... Det var ju en tävling. Den användes ju väldigt mycket i rally och racing. Mm. Men tunade då naturligtvis. Men den motorn den hade, det var väl en gammal lastbilshäck egentligen? Ja, det egentligen. Var sexa inne, rock sex. Men den byter motor för drag racing till en Corvette 327. Ungefär just nu, vi är inte bänkad, men det är ungefär 400 hästkraft plus minus 20. Det räcker ju 900 25. Kilo. Ja. Ja, precis. Manual växellåda, fyrväxel. Det är en aluminium body, inte plast, så det är en noll bil i botten, så det är inte som copybil. Men de har gjort lite åt skärmkanterna. Ja, precis. De är lite bredare. Det finns också nu där besiktningen befriad med allt. Alla grejer de är fixad med motorväxellådor, bakaxlar från Jaguar, nya instrumentbrädor, gauges, wiring. Men berättade, du sa det att det var drag racing, så att han, alltså det här, den här kördes på strippen helt enkelt på 70-talet. Ja, de kör på strippen, ja. Den kille som äger den, han och hans pojk, de kan allt med den bilen, kan skruva allt med dem. De hade den som en skoj bil att köra i somras. De fixade det så lite mer användbart och drag var lite brutalt. Men nu det är... Gott bil. Gott bil. Jag kör den 70%. När jag kör mycket bil, det är 70% är perfekt. Är det spännande då? Ja, superspännande. Efter det slutar skaka, the smile is like here to here. Så jag kollar, se på dem, man ser att det där, den behöver besiktningsfälgar. Det finns besiktningsfälgar. Ja, men du inte behöver besikta det en gång till. Nej, men jag förstår. Man däck, kan få flygande besiktning. Ja, däck, du kan, de är bred kanske, du kan minska den lite. Men det är en bil du måste ha total respect för. Om du är full gas, det bränner däck. 1, 2, 3, 4. Det tror jag. Var inte du lite sugen på den? Ja, jag är sugen på alla bilar. Jaha, okej. Okay. Jag tyckte jag hörde trend. Någonstans. Att, det bästa finns en i Sverige. Kanske en i Europa. Men den kändes väl balanserad och funkade ihop motorn? Ja, allt är balanserat. Men om du kör 100%, du måste lära sig hur det funkar. Är det bra att åka med slicks på den då kanske? Ja. Jag tänker om du har den bil, du kör som vanligt 50%, helt okej. Okay. 70% superskoj, 100% du måste ha lite kunskap. Ja, bra försäkring. Ja, bra försäkring och du måste ha koll. Ja, härlig. Vilken skön färg också. Ja, det är lite patinad men det är sån... Men det var original, det är originalkulör, alltså den här ice blue. Ja, det är omlackad i 70-tal så det gamla färg på den. Men det är lite brukiskt, men det ska en bil du kör, det är inte Trailer Queen. Nej. Det är en bil du ska gå ut och skoj med. Mm. Det där kan man leva med. Ja. Tack för det.